Botkyrka kommun döljer egentligen. Häromdagen spreds nyheten som en löpeld i media att 7 stycken fritidsgårdar har hastigt stängts ner i Botkyrka kommun. 7 stycken fritidsgårdar har alltså stängts ner på en och samma dag, vilket det är ganska konstigt egentligen. Men det som är ännu konstigare med det här är att ingen verkar veta varför de har stängts ner. Jag började med att ringa till ABF i Botkyrka för att få lite svar. Och jag fick tag i en av deras representanter. Men hon hade inte någon som helst aning om varför fritidsgårdarna har stängts. Jag hade lite frågor angående de här fritidsgårdarna som nu ska stänga. Vad beror det på? Ja, det är en bra fråga. För det undrar vi också. Okay. Vi har alltså inte fått något som helst besked från kommunen vad det handlar om. Vi har bett att få det under lång tid nu. Varför har ni inte fått den informationen? Ja, det är en bra fråga. Den har vi ställt oss många gånger. Ja, okej. Okay. Så ABF i Botkyrka verkar inte veta någonting. Och representanten som jag pratade med här bad mig att ringa till Botkyrka kommun. Så jag provar att ringa till både till kommundirektören Leif Eriksson och även Helena Karlsson som är biträdande kommundirektör. Och ja, ni kan ju gissa hur det gick. Jag ringde till dem båda i princip hela dagen och fick såklart inget svar. Ja, det här var inte så jättelätt måste jag säga. Men jag lyckades få tag i en mejlkorrespondens från en Hans Rickardsson som är socialdemokrat och ledamot i kultur- och fritidsnämnden i Botkyrka kommun. Hans borde alltså ha full koll på vad det är som har hänt och varför fritidsgårdarna har stängts. Men det hade han inte. Så här stod det i mejlet. Hej, nu är jag rejält irriterad. Som del av kultur- och fritidsnämnden hade jag förväntat mig och räknat med information från ordföranden om skälen till uppsägningen av gjord fritidsgårdsverksamhet innan det nådde ut via media. Idag på SVT Nyheter berättades det vilka skäl som låg till grund för uppsägningen. Varför fick vi som ledamöter i nämnden inte reda på det innan? Det sades också i inslaget att jag och min nämnd tycker att det är tillräckligt allvarligt och har därför beslutat att lägga ner verksamheten. Vi i nämnden har inte varit med och beslutat och inte ej heller fått den information som jag nu fått av SVT. Okej, vad är det som pågår här egentligen? Det känns som att vissa inom kommunen vet vad som har skett men att man inte riktigt vill berätta varför. Man vill inte berätta för allmänheten, man vill inte berätta för media. Och de svar vi har fått hittills i media har varit ganska vaga. Man pratar om att det har varit problem och brister med arbetsgivaransvar och liknande. Men vad betyder det? Jag pratade även med Stina Lundgren som är moderat. Hon är även gruppledare och kommunalråd i Botkyrka kommun. Hon tycker även att hela den här situationen är ganska udda. Ja, jag vet inte, det är ju svårt eftersom man får inte reda på vad det är som har hänt och liksom vad det är som, alltså grundbulten i det hela. Men varför tror du att det är så svårt att ta reda på vad som har hänt här? Ja, det är väl någon, det väcker ju många frågor. Vad är det man vill dölja? Vad är det man vill dölja? Ja, det är en väldigt bra fråga Stina och det undrar jag också. Och sen visst, vi ska absolut inte spekulera. Det kanske inte alls är någonting det här. Det kanske bara är något litet och något som inte är så himla allvarligt. Men om det nu är så, varför inte bara säga det? Varför inte bara svara på frågor? Varför inte bara svara på telefonen? Varför inte bara berätta för allmänheten och media vad det är som händer? Varför vill man undvika det här till varje pris? För det är ändå anmärkningsvärt att politikerna fattar beslut utan någon som helst transparens. Att politiker, ABF och tjänstemän inte verkar ha koll på varför beslutet fattats är också anmärkningsvärt. Riks kommer förstås att fortsätta sin granskning. Tack så mycket för att ni har tittat. Hej allihopa!
allihopa och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.